Nästa router ut vårt test är RUT X09 från Teltonika och vi testade ju nyss en 4000 och den routern den gav ungefär 56 till 60 megabit per sekund i hastighet. Så den här RUT X09 då som har stöd för LTE Cat 6 vilket teoretiskt sett är dubbelt så snabbt, kan den få dubbelt så snabb hastighet som en 4000? Ja, vi kommer upp i runt 90-95 megabit per sekund i den här routern, även centralt i Stockholm. Vi har fått samma typ av hastigheter även ute på landsbygden. En router byggd för att ge hastigheter som är lite högre. Den har också en väl tilltagen processor och gott om intern minne. Så runt 90-95 megabit per sekund är den prestanda man kan räkna med den här typen av router. Från tidigare tester så ser ni LR77 och EN4000 och nu så har vi ju testat RUT X09 och den placerar sig runt 90 megabit per sekund. För mer information om RUT X09 så besök vår hemsida www.induo.com.